välkommen till Felix recenserar och det blir dags för avsnitt 15 av Ombergs julsaga. Dagens avsnitt inleds på Anvars pizzeria, eller som det egentligen heter, Sverker grill och pizzeria. Självklart gör de reklam för stället på underbart bred östgötska. Det är byns bästa pizza då. Det är gött. Åh, har du hört vilken bra musik? Hör vi verkligen samma musik? De spelar typ den mest intetsägande stockmusiken och de bara... Åh, har du hört vilken bra musik? Fan, ska vi dansa lite innan pizzan kommer eller? Ja, det tycker jag. Varför skulle man... På vilken jävla pizzeria någonsin har man... Alltså, va? Ja, jo, vilket party det blev. Men då plötsligt slår trollbuset till. Shit, han har ju en egen producer tag och allt. Ja, det här är inte trollbus. Det är bara asgrymt. Anvar, vilken weedy day det du hade ikväll då? Vi har en ny DJ kväll. Det måste vara trollbus då. Det här är fan en äkta 10 av 10 scen. Det måste vara trollbus då. I en annan del av byn pågår kultens infodamp fortfarande. Troll kan förvandla sig till människor, men svansen är alltid kvar. Blir von Bolle dragen i svansen bryts illusionen och han förvandlas till trollebror igen. Så nu ska pensionärsligan ge sig ut och leta upp ondingen. Och det här är för farligt för barn, så ni får stanna hemma. Så har de bara suttit där och glott under hela samtalet? De syntes inte till en enda gång i förra avsnittet. Jaja, de berättar att om de inte får tag i medaljen så kommer det att bli totalt trollkaos. Om det innebär att DJ Troll får fler spelningar är jag fett på det. Trollkaos? Fan vad man önskar att han kollat in i kameran där. Trollkaos? Det kommer bli totalt trollkaos. Trollkaos? Vi konfronterar von Bolle i gryningen. Reportern hörde såklart allt och ringer och berättar för tidningen. Vi klipper sen till nästa morgon när de ska konfrontera ondingen och de har självklart lagt in i Bergakungens sal som soundtrack. Det var ju bara en tidsfråga innan den skulle dyka upp. Ondingen står vid någon rastplats. Oklart varför. Kommer ni snart eller? Vilka säger han detta till? Det måste ju vara hans familj, men ska det då föreställa att de varit kvar i skogen sen vi såg dem sist? Har de övernattat på mossan eller vad fan har de tänkt? Då dyker pensionärsligan upp och de har snabbspolat bilen de kör. Antar att de inte körde tillräckligt actionspäckat. Spelet är över. Vi vet att du är trollebror. Shit, de här hade man inte velat träffa en mörk gränd alltså. Ge oss medaljen! Jag tror att det är bäst om vi tar det här inne. Okej, det här gick ju lätt. Oj, oj, jag tror vi har lite comedy gold på gång. Ja, Ombergs enda hopp faller för det enklaste tricket någonsin. Tror byn är rätt körd faktiskt. Det här var ändå ett innehållsrikt avsnitt. Och bäst av allt är fortfarande tjejerna i början. Det måste vara trollbus då. Faktum är, så har jag varit på exakt den där pizzerian. Vi åkte dit när vi var på väg hem från Comic Con nyligen och Anvar ifrån den här serien var där och bakade pizzor åt oss. Vi ska upp och käka frukost och sen ska vi köra ner till Skåne. Men på vägen ner ska vi inom en pizzeria. Mm. En väldigt speciell pizzeria. Sverkers pizzeria! Hej då! Precis, vi finns klosterhjul också. Ja, det är sitt alltså. Hästholmen är de till och med. Ja. Hela åkern. Fuck. Måste ta in det här alltså. Jag hoppas det inte blir något hållbus nu alltså. Nej, får vi hoppas. Tack så mycket. Ja, tack. Hej. Nej, alltså jag börjar tro att händelsen med den där julkalendern, alltså jag vet inte om det har hänt på riktigt. Man börjar tvilla nu alltså. Det är realistiskt. Det är väldigt synd dock att vi inte träffade hon som hade den bästa repliken. Ja. Jag trodde det var trollbust. Ja, den. Men ändå sjukt att han bakar vår pizza.
Det är ändå stort. Uh-huh. Och den var ändå god. Samma stund som har liksom kontakt med trollen. Så. Ja. Med våra pizza till den här steden i skogen. Okay. Alltså. Man fattar ju att trollen handlar sina pizza ja. Härifrån. Alltså. Ja, ja. Det var vi faktiskt lite bra troll. Pizza. Ja, men det var bra. Det var bra pizza. Det var för mycket sås. Ja, det är det enda negativa. Alltså. Han blev väldigt mätt, om vi säger ja. Så. Ja, nej. Det ska ni veta. Sverkos pizza. Uh-huh. Det var... Jag tycker vi borde göra mer sånt här, så fort vi ser någon restaurang i någon film vi ska recensera. Åh, oh, dit åker vi! Vi måste prova den. Man kan ju tänka sig att det har varit riktigt boom här nu efter om man ska kalla det. Alla vill hit. Jag kommer aldrig glömma den pizzan, Amba. Det var i alla fall allt för idag. Vi ses imorgon med ett nytt avsnitt. Och då kommer Ondigen kasta ut husvagnen och Omas väktare för ett stup. Och ungarna kommer skita i inspelningen och gå och spela Minecraft istället. Missa inte det!